Yeah, fuck off. Yeah, fuck off. Wait, what's up, fuck off? We had a mad after. Oh, hog buster. What are you thinking of? Oh, what did I do? I said it was jävla efterbliven. Jävla dum! Det är så jävla dumt! Hur skulle du veta att det var du? Jag märkte nu att det var blå, sa du. Det lyser gult runt mig antagligen. Jag glömde av det, sa du.